Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er, men med er är superbra. Hör ni gott folk, förutom att det är superbra så är det så här, jag börjar bli ganska less måste jag faktiskt berätta för er. På att folk bokar in sig på att spela in. Jag bokar lokal och allt möjligt. Nu sitter jag hemma i och för sig, men jag bokar lokal och sen får man ett meddelande dagen efter eller samma dag att de tackar, att de inte kan komma på grund av olika anledningar. Och när man bokar så har jag ju varit väldigt noga med att säga att men hör av dig i förväg så jag vet hur det ligger till. Alltså kolla i förväg, för jag brukar boka en vecka innan ungefär. Och så att de inte kommer samma dag och säger nej men jag kan inte vara med och spela in. Nu skulle jag spela in med Jonte, men då var det faktiskt problem med själva inspelningen. Det var tyvärr så vart det så att vi fick inte till ljudet när jag ringde upp han och jag hörde han i lurarna och allt sånt där. Ljudet gick in, men när jag lyssnade på inspelningen, för jag gör ju alltid ett test innan för att se så att allt klaffar och funkar som det ska. Då var det, han hördes inte. Och jag fattar inte vad felet var liksom. Han hördes inte och det var jättetråkigt för vi hade ju bokat. Han hade tagit sig tid och han bor i Göteborg. Ja, men vi har ju fått skjuta upp det för att jag måste ju se varför det inte funkade för bara en vecka innan, 2 veckor, något sådär. Minns inte exakt datum, så hade jag spelat in. Och det var inga konstigheter för jag gjorde precis så som jag alltid brukar göra. Och förra gången Jonte var med, då funkade det. Så att vi har skjutit fram den inspelningen. Så att jag spelar in nu lite grann mera då som, själv. Karla kommer att komma och spela in något avsnitt och hjälpa till. Hon har inte mått så bra, om man säger så. Så att nu ska hon testa och se hur det känns och sådär. Och det är ju bra. Men det jag tänkte, gud vad det ser ut som att jag har gråtit, men det har jag faktiskt inte. Men då är det så att jag hade en inspelning, ett avsnitt som skulle komma då nu på måndag. Alltså idag, ikväll, klockan 19. Och då fick jag då på lördagen där avbokat. För jag har ju som ändå planerat lite grann så därför. Jag gör ju det här på min fritid. Jag gör det här utan vinning, utan det här kostar mig. Det kostar mig. Jag tjänar ingenting på det här och jag är helt ärlig med er. All utrustning, allt jag har köpt, allt liksom, det kommer från min egen ficka. Förutom när jag får låna lokaler på ABF. Och det är ju liksom för att jag ska nämna dem i podden och sen ska vi spela in ett avsnitt tillsammans. Och så ska jag hålla i någon poddkurs. Det är det som är dealen. Men annars så, det är min tid, det är mina pengar, det är min planering, det är allt. Och jag mår inte heller alltid så bra, som ni kanske vet, på grund av mina sjukdom och sånt där. Så att, men då fick jag på fredagen där en avbokning då och som sagt var, och jag hade frågat väldigt noga, är du säker? Jajamän, inga problem. Jag hade bokat från 13.00 till 22.00. Och visst, man kan bli sjuk, absolut. Barnen kan bli sjuka. I det här fallet hade barnen blivit sjuka. Frun skulle vara ledig den dagen till den här personen. Jobbade inte, det hade vi kollat upp redan i förväg när vi bokade. För att inte stressa och sånt där. Och hinna liksom gå igenom saker i lugn och ro och prata och kanske spela in 2 avsnitt direkt. Nej, då hade tydligen barnen blivit sjuka, frun skulle jobba. Man bara, hur det nu är, alla kan ha problem, men sånt där, alltså det gör det inte lättare faktiskt. Det är ni lyssnare som gör det lättare för mig och det är ni som gör att jag vill verkligen göra det här. Fortsätta. Det är folk som vill berätta sina historier. Som vill. Visst, alla kan vi må dåligt. Men kom inte och säg då.
jag kommer, jag är med, jag ställer upp eller efter man har bokat och allt sånt där. Att, ja, men jag vill ha betalt. Jag vill ha det och det. Jag är nog schysst och liksom erbjuder. Alltså kan de inte ta sig, ja, men att jag betalar för bussen. Jag bjuder på fika, dricka och så, alltså läsk eller ja, vad de nu vill ha. Men jag är inte miljonär. Jag har inte hur mycket pengar som helst heller. Så att så är det. Och hade jag haft det, jag hade skickat en taxi. Jag hade alltså vad fan som helst för att få hit människorna. Jag hade betalat de som ville ha betalt för att vara med i podden. Men alla vill jobba, alla vill göra grejer och bara "Ja, jag ska liksom hjälpa till, jag vill göra förändringar, jag vill göra det och det." Men då tar man inte betalt. Mina föreläsningar, de kostar ingenting. Jag får inte betalt för dem. Min podd, jag får inte betalt för den. Jag betalar för den varje månad som jag har sagt. Jag vill inte bli för uttjatande och så. Men så ser verkligheten ut. Och det gör att jag blir stressad. Jag blir, ja, och jag mår inte bra av den här stressen heller. Jag var hos läkaren i torsdags. Jag ska göra gastroskopi. Jag ska göra någon ultraljud. Jag ska, ja, för att läkaren sa så här, hellre att jag kollar dig 2-3 gånger för mycket än ingen alls när du har haft cancer och du är inte friskförklarad heller. Och det som är att i den här cancersorten som jag har haft, man blir inte friskförklarad. Man blir tumörfri eller vad heter det, diag- ja, ja, nu tappar jag ordet, ni får ursäkta. Men jag kommer att testa nu och spela in så här och se hur det blir med podden. Jag har inte världens utrustning eller så här. Jag spelar med min mobiltelefon. Jag har satt en lampa för att det ska lysa lite bättre. Och så får man se. Jag spelar in ljudet separat. Jag spelar in, videon genom telefonen. För jag har hört att det är många som vill ha videopodd. Men funkar det? Visst, det kanske inte är världens bästa kvalitet, världens bästa grej så. Men jag gör så gott jag kan med de resurserna jag har. Så att, och jag tror inte att ni vill att jag heller ska lägga ut att det kostar att lyssna på avsnitten. Och det vill jag verkligen inte heller göra. För jag vill att alla ska ha möjlighet att lyssna. För att folk ska känna och märka att man är inte själv om vissa saker. Alla har det svårt. Och det blir inte lättare så som det är nu. Allt blir dyrare, men lönerna går inte upp. Jag är engagerad i BRIS. Det kanske ni inte visste eller om jag inte har berättat det. Jag kommer inte ihåg. Men grejen är så här att det var över 64 000 samtal förra året. Alltså årsrapporten för 2026 har kommit, alltså det som var 2025 kom nu. Och jag var på den nätverksträffen. Och jag kan säga det är sorgligt. Det är jättesorgligt. Det är alltså att barn ringer 9 samtal om dagen är det på de här 64 000. Och det är verkligen alltså, det skär i hjärtat. Det skär i hjärtat och det är alltså, barn ska inte behöva tänka att inte säga till sin förälder, jag har hål i mina skor. De blir blöta. De ska kunna säga det och inte känna rädsla. Att inte säga det för att föräldern inte ska känna sig bra, tillräckligt bra, utan för att de inte har råd att köpa kanske ett par skor. Som barnet känner, alltså nu berättar jag lite grann om de här olika samtalen som kommer in. Det kan vara någon som är otroligt rädd för att bli av med sitt boende, med sitt hus eller lägenhet, vad det nu kan vara. För att de har skulder och de har räkningar. Och jag kan säga så här. Jag ska faktiskt gå in lite här på, jag har faktiskt tagit fram datorn här. Jag har fått för att kunna läsa.
Och då ska jag berätta lite grann om det här. För alltså det är fruktansvärt. Sen att vissa föräldrar går och lägger sig hungriga också för att hellre ge dem mat till barnet än att äta själva. Alltså vart är vi på väg som samhälle? Vad händer? Vart har empatin tagit vägen? Sen finns det jättemycket såna här eh, själsänglar eller vad man nu ska säga som hjälper till. Försöker göra så gott de kan. Men det är alltså, det är hemskt så som det har blivit. De här krigen, helt onödiga. Vad är det för fel på de här världsledarna? Vad är det för fel på dem? BRIS, då ska vi söka, så ni vet. Jag ska bara knappra lite. BRIS årsrapport. Årsredovisning heter det. 2025 då måste det bli. Och ja, barnrapporten 2026. Här har jag den framför mig. Tyvärr så kan jag inte dela skärm och sånt där. Jag vet inte hur man gör och jag har inte den utrustningen. Så att ni vet. Men om jag säger så här, när vi vuxna agerar så stärks barns rättigheter i alla fall. Som det här att 13-åringar ska in i fängelse, men de tycker inte att barnen är tillräckligt gamla och vuxna mogna för att gå in på TikTok. Där vill de höja åldern, men de vill fängsla barn som är 13 och det är inte där problemet ligger. Det kommer inte hjälpa. Av egen erfarenhet kan jag säga, sitta i fängelse, sitta på kåken, det ger dig mer kontakter. Ditt kontaktnät växer. Du lär dig nya saker. Fängelset, och lyssna noga på vad jag säger nu. Fängelset är världens bästa universitet för kriminella. Eller folk som hamnar, man behöver inte vara kriminell för att hamna i fängelse. Man kan hamna i fängelse på grund av olika anledningar. Det kan bli fel på stan när du har druckit och alltså det blir bråk, du slår ner någon och den personen anmäler dig. Du åker dit för misshandel, men du är inte kriminell för det. Du är inte det. Det är liksom, ja, du kanske har kört för fort. Väldigt mycket för fort. Och du kan bli dömd till fängelse. Men du är inte kriminell för det. Kriminell är du när du begår ekonomisk brottslighet. När du säljer droger. När du gör inbrott. Med mera. Men sen om du skjuter någon. Och så vidare. Då är du kriminell. Alltså när du är med i ett nätverk. Kriminellt nätverk, organisation, kalla det vad ni vill. Men de här barnen som är 13 år, de är utsatta. Deras konsekvenstänk finns inte. Tänk på hur ni var själva när ni var 13 år. Att den här regeringen, jag vill inte gå in på politik, men att den här regeringen anser att som 13-åring ska du i fängelse, fattar jag inte vad det är för fel på dem. Problemet är utsatthet, ekonomisk utsatthet. De blir utnyttjade. Alltså, förstår ni vad de här kommande 13-åringar kommer ha ett sånt samhällshat att det kommer bli värre. Mycket, mycket värre. Jag följer nyheter från hela världen och jag såg till exempel i Sydamerika lyfte de det i nyheterna och de skakar på huvudet många. Vissa tycker att det är bra, men de flesta, 98-99% av dem jag hörde tyckte att det är fruktansvärt. Att ett så pass utvecklat land som Sverige i Europa ska fängsla 13-åringar. Vad händer med barnkonventionen? Vad händer med barns rättigheter? Det är vi som samhälle som har misslyckats.
Det är inte barnen som har misslyckats. Det är vi. Det är vi. Hela det här jävla samhället som är helt fucked up. Alltså förlåt, men jag blir så jävla upprörd. Är misslyckad. Det är inte barnen. Barnen har inte valt att komma till. Barnen har inte valt att födas in i ett sånt här samhälle som är nu. Okej, det här kommer kanske låta cringe, men istället för att skicka dem i fängelse, alltså skicka dem kanske som det var förr i tiden på en sån här, vad ska man säga, inte straff, inte något sånt, utan det jag menar det öppna kanske någonting som lär dem struktur, disciplin. För det lär du dig inte i fängelse. Absolut inte. Lär dem disciplin. Öppna en militärskola för barnen. Skicka dem scout. Alltså förstår ni vad jag menar? Jag har svårt att uttrycka det här i ord. Men jag tycker att fängelse, det hjälper inte. Hjälper inte. Vi ska veta att rapportens från BRIS fokusområden handlar om ekonomisk utsatthet, våld och brist på omsorg. Det är de största posterna det har handlat om, den här rapporten som kom nu 2026 för 2025. Om jag säger så är 24 662 sms stödjande samtal med barn 2025. Fördelningen av 62 935 barn som har ringt till BRIS. Alltså det är 9 barn om dagen. Jag såg 64 000 tidigare. 1000 hit, 1000 dit. Vad är det liksom? Det är för många. Det är 62 935 för många barn som mår dåligt. Och det här är de som ringer in till BRIS. Tänk er. Det är säkert flera tusen till. Hur många som helst till som inte ringer för att de inte vågar. Som vi inte vet. Vad ska vi göra åt det här? Ska vi skicka dem i fängelse? Visst, de begår en brottslig handling. Det är hemskt att de tar livet av en annan människa. Men vad grundar det sig i? Sen är de här kriminella. Och titta på mig. Jag vågar säga det åt er. Ni är helt jävla dum i huvudet som utnyttjar barn. Ni har ingen heder i eran kropp. Inte någonstans. Ni flashar med era bilar, med era pengar, med era kläder, med era resor hit och dit. Allt det här. Men svara mig på en sak. Vad tar ni med till graven när ni dör? Ingenting. Ingenting. Är det värt det? Att utsätta barnen för sån trauma resten av sina liv. Fucka upp samhället. Framtiden. För barnen är våran framtid. Jag har sagt det 1000 gånger om och jag säger det igen. Barnen är framtiden. Barnen, det är de vi ska satsa på. Det är inte de vi ska skicka i fängelse. Visst, de ska ha ett straff, men inte fängelse. De ska lära sig kanske disciplin. Man kanske ska se till att de med barnen har tak över huvudet. Att de har föräldrar som bryr sig. Att de har ett samhälle som bryr sig. Att de kanske kan hålla på med en idrott. Att de kan hålla på med vad som helst. För att de ska få den här närheten, den här kärlek. De behöver en vuxen. Men inte en vuxen som skickar dem att döda andra. Bara för att de är så jävla fega och inte vågar göra det själva. Och sitter och gömmer sig i andra länder. Vet ni det? Ni är fan ett skam. Jag kommer säkert få mycket hat för det här, men det skiter jag i. Vet ni det? Fullständigt. Ja, ni kan hota mig, ni kan göra vad ni vill. I don't care. För jag har noll respekt för det. Noll. Vet ni det? Ni är så fega som utnyttjar barn.
Och sen gråter ni. Sen sitter ni där och grinar och för att ni får sitta i fängelse och det om ni åker dit. Var riktiga män. Kom hem till Sverige. Kom tillbaks. Ta ert jävla fucking straff. Jag har tagit mitt straff. Många andra har tagit sitt straff. Och ingen av oss gamla tycker att det ni gör har plats någonstans. Jag säger så här. Ni är skit. Ni är inte värda något mer än det. Jag har också varit kriminell. Men jag sitter här visst. Och jag står för det. Jag gömmer mig inte. Tänk på det. Vill ni vara så tuffa? Vill ni vara kriminella? Vill ni vara så... Ja, typ. Sluta leva i en sån jävla äcklig värld där ni gömmer er. Gör grejerna själv. Som det var förr i tiden. Man möttes upp. Man gjorde upp. Den som inte reste sig förlorade. Då styrde de andra. Eller vad det nu kunde vara. Men man blandade inte in familjer, barn, andra. Vi hade kulor. Vi hade stake. Det är det ni saknar. Vet ni det? Ni saknar stake. Och ni ska vara sådana män att vi är män, vi är hit och dit. Vet ni vad jag gör med era så kallade män som ni låtsas för? Jag pissar på er. Flera gånger om. För det enda ni är fega, äckliga, skit. Och jag tror att ni fattar det jag säger. Och jag tror att ni innerst inne förstår vart jag vill komma. Sluta använda barn. Gör inte det. Utnyttja inte de svagaste i samhället. Alltså de som minst vet. Sluta manipulera dem. Det är bara så. Jag är bara ärlig och säger det till er. För så här ska det inte vara. Nu var vi inne på sms bara. Hur många barn det var. I chatten. 23 554 barn. Nej, 23 354 barn. Jag ser lite dåligt så sorry för det. Mail. 1987 mail har de skickat barn. Telefon. 11 460. Det är fördelningen av de här 62 935 styckna barn som samhället har vänt om ryggen till. Förstår ni vad jag menar? Ekonomisk utsatthet är största punkten som pratas om. Jag kan läsa för er vad det står där i rapporten. Ni går in på bris.se och så söker ni barnrapporten 2026. Där kan ni läsa allt. Den är typ så här tjock. Och det är bara ett år. Och sådana rapporter kommer varje år. Men då står det här. Ekonomisk utsatthet. Barn och unga har rätt till skälig levnadsnivå och till skydd mot att fara illa. Sätta dem i fängelse, det är inte ett skydd. Där kommer de att fara illa. Oj då. De senaste årens ekonomiska nedgång med hög arbetslöshet. Oj. Och ökad el- och matpriser. Nämen. Har försämrat den ekonomiska situationen för många barnfamiljer. De med små marginaler drabbas hårdast. Ja. Och vad har denna regering gjort? De har lånat flera miljarder för att sänka skatten för de mest rikaste i det här landet, för sina vänner. För de här skattesänkningarna är det inte vi som har nytta av. Arbetarklassen, vanligt folk, barnfamiljer. Det är de här Wallenbergarna, Ingrosso. De som har flera miljarder på banken. Det är de som gynnas. Om du har 5-10 miljoner på banken. Ja, du gynnas lite grann av det också. Men det är knappt de som gynnas av det. Det är de som har över 50 miljoner på banken som gynnas av det. Och hur många är det som har 50 miljoner på banken i Sverige? Över 50 miljoner kronor på banken. Det är 1% av hela Sveriges befolkning som har den möjligheten. Ni ska veta att folk skriver ganska mycket till mig när jag
gör vissa utlägg och sånt där. Inlägg på sociala medier. Och så börjar de surra. Jag måste säga, det var en kille som trodde till exempel att Iran var ett kommunistiskt land. Jag tänkte alltså, han vet inte vad han pratar om. För 1979, under iranska revolutionen, då förbjöds kommunismen i Iran. Iran är inte höger, vänster. Absolut inte. Och sluta hata på folk. Sluta hata på folk bara för att de har en annan religion. Bara här, förra veckan läste jag i tidningen. En präst här i Luleå, i Sverige, vart påkommen med barnpornografi. Det är också religion. Eller hur? Det är inte bara muslimer. Det är inte de här länderna. Det finns fanatism. Fanatiker i alla religioner. Det finns idioter i alla religioner. Det finns idioter i alla länder. Det finns idioter i alla regeringar. Det finns idioter i alla städer. Och många av dem är fanatiker. Alltså, bara för att de är muslimer eller katoliker eller kristna, hinduer, vad det nu kan vara. Det är inte den största delen av befolkningen, alltså av de människorna som förstör. De vill leva i fred. De vill ha lugn och ro, kunna utföra sin religion, ha sin tro. Och många av dem är emot de här också. Det är islamister det är fel på. Det här fanatismen inom islamen, det är inte själva vanliga människorna. Det är de här ledarna. Vi har en ledare i en del av världen här. Trump. Han är totalt vrickad i huvudet. Han begår samma hemskheter som iranierna, de Iran gjorde. Exakt samma sak. Och så säger han, nu ska jag gå in lite grann på det. Och så säger han, ja, vi ska befria den iranska folket. De ska få demonstrera fritt på gatorna. Ni vet väl om att det där var ju propaganda. Mycket av det. De hade satt ner interneten där har jag läst. Och satt upp egna. Oj, vem kan ha fixat det med satelliter och allt? Så att de skulle ha internet och uppmanade folk att gå ut och demonstrera. Men vad gjorde de i USA när folk gick ut och demonstrerade? De fängslade en 5-åring för att lura ut hans förälder. De sköt folk som sa ifrån. Så de är inte mycket bättre än vad de är i Iran. Eller någon annanstans i världen. Sluta vara så naiva människor. Iran, de är teokrater. De är inte höger-vänster. De tror på sin religiösa ledare. Där har ni det. Och de är inte kommunister. Och jag förstår inte hur ignoransen kan vara så spridd över människor. Alltså bland människor. Som den här killen. Han sa till mig så här. Han skrev till mig. Ja, jag är inte så insatt. Men det enda jag vill är att ha mer pengar efter att betala räkningarna. De kan sänka skatten, jag bryr mig inte. Men ändå vill han kunna gå till läkaren utan att det kostar. Han vill kunna ha barnen i skolan. Han vill det och det och det. Allt som välfärden finansierar. Allt som välfärden finansierar. Det är det som är, är själva grejen. Det är inte skatten. Det som det är att när det finansieras av skatten. Gå till läkaren. Du skulle inte ha råd med det med din vanliga lön. Absolut inte. Operera dig. Min operation kan jag säga gick på 1 miljon drygt kronor. Min canceroperation 18 timmar, 16-18 timmar. Det är det skattepengar går till. Att rädda liv, rädda folk. Men han bara, jag kan betala
Då kan jag betala vad det kostar. Ja, hade du kunnat betala 4, 6, 7, 8 tusen varje gång ditt barn blir sjuk och du måste gå till läkaren och på det hämta ut medicin. Jag är diabetiker. Ja, vet ni, hade vi inte haft högkostnadsskydd så kanske jag inte hade suttit här idag. För att min medicin kostar pengar. Ja, bara när jag inte har kostnadsskyddet och kommer upp i summan så kostar den 1800 kronor för att jag ska kunna ta en stick i veckan. 4 gånger på en månad. Alltså 4 gånger på en månad. 1800. Om inte högkostnadsskyddet hade funnits, då kostar den 18 000. Och då är den fortfarande lite subventionerad. Förstår ni? Vem hade haft råd om vi inte hade haft skatter i Sverige? Jo, kanske den här 1% eller ja, men inte vanlig medelklassen. Nu tar jag bara ett litet exempel. Varför tror ni att det ser ut som det gör på andra sidan Atlanten? I det stora världen som mäktigaste landet på jorden. Varför tror ni att folk dör? Varför tror ni att folk inte har råd att hämta ut sin medicin? För att allt är privatiserat. Jag säger så här. Ni där ute, tänk lite grann innan ni slänger ur er dumheter som jag får på mina meddelanden på inlägg. Sluta skyll på sossarnas fel. Allt är inte sossarnas fel. Allt är inte moderaternas fel. Allt är inte deras. Men jag ska ge er en liten lektion. För många där ute vet inte hur det fungerar. Vi har en regering. Regeringen lägger fram förslag till riksdagen som i sin tur beslutar innan de här förslagen blir verklighet. Man röstar i regeringen, i riksdagen, till regeringen. Sossarna har inte haft egen majoritet sedan 2006 i riksdagen. Okej? De har haft motvind alltså i 20 år tid för varje förslag som de har lagt fram. Det röda blocket säger vi har ju röstats ner av det blåa blocket. För de har haft majoritet i riksdagen. Så att till alla er där ute som inte vet, ta reda på saker innan ni pratar. Jag har sagt det förut, kunskap ger dig makt att inte framstå som en ignorant. Jag ska säga en annan sak. Innanför kroppen, alltså oavsett vad du har för hudfärg, hur du ser ut eller vad det nu är. Tänk på att vi är alla människor. Vi är alla människor. Vi är gjorda av ben, kött, nerver, celler, ja, ni vet. Men innerst inne, om vi skär oss, vad är det för färg på det som kommer ut? Det är rött. I allas ådror, i hela världen så rinner det rött blod. Oavsett hudfärg. Så tänk på det innan ni dömer någon annan. Innan ni snackar. Invandrare, utlänningar, folk som är handikappade, som är förståndshandikappade, sjuka, bla bla bla. Tänk på att vi är lika invändigt. Bara för att vi har ett annat utseende eller annan hudfärg eller hårfärg eller vad det nu, sexuell läggning eller vad det nu kan vara. Så har vi rött blod innan för våra ådror. Jag kanske säger, många tar fel, många tycker att det är skit och bla bla bla. Men vet ni, I don't give a shit. För att jag tycker så här, att innan du pratar om någon annan, kolla på dig själv först hur du är. Nu får jag lite från ämnet som jag alltid brukar göra. Men vi har världens bästa system i Sverige och det är välfärden och den ska vi vara rädda om. Inte förstöra den. För det är tack vare de här skatterna barnen kan gå i skolan. Vi kan ha fina vägar. Visst, kanske inte fina vägar överallt. Vi kan gå till läkaren när vi är sjuka. Vi kan ta våra mediciner. Eller hur? Men att byta bil
till senaste bilen, bygga värsta huset och värsta inredningen och allt. Det gör det inte mer lycklig. Jo, för stunden kanske. Men tar du med dig det när du dör eller? Nej, det gör du inte. Du tar inte med dig någonting. Sluta vara så materiella. Tänk lite mer på hur det var förr i tiden istället. Visst, man utvecklas som samhälle, som människa. Hela världen utvecklas. Men det är vi som bor i den här världen. Det är vi som ska se till att det är bra. Jag kan säga så här. Svälten i Afrika, den hade man kunnat satt stopp för länge sedan. Afrika är världens rikaste kontinent på mineraler, ädelstenar och så vidare. De hade inte behövt vara fattiga. Men vad är det som händer? Jo, de här stora länderna som USA bland annat exploaterar sådana länder som gör de fattiga. De tjänar pengar på att de är fattiga. De tjänar pengar på krigen. De skiter i dig och mig. Fullständigt. Det enda de bryr sig om, det är pengar. Men folk verkar inte förstå det. Vad har hänt med de här elbolagen? Alla tycker att elen har blivit så hemskt och så dyrt och bla bla bla. Ja, det har det blivit. Men varför? Det är norska elbolaget som sålde svensk el till Tyskland gjorde bara en jättevinst på 190 miljoner kronor. Var stannar de pengarna? Inte i Sverige. För bolagen är ju registrerade i andra länder oftast. Som i skolan. Och så vidare och så vidare. Jag kan säga så här. Den här vågen som går sedan 2016, den här högervågen, har samma manus på olika språk runt om i hela världen. De har en agenda. Den agendan låter exakt likadant överallt fast på andra språk. Jag kan bara ta ett exempel. I Chile. Det vart nu en högerregering. Och vet ni vad som hände? Som har hänt? Och hur det var under grejset där som är. Jo, sjukvården ska bli bättre. Det ska bli säkerheten, invandringen, arbetslösheten, skatten, hit och dit. Exakt samma retorik. Kriminaliteten. De skyller allt på kriminella, allt på invandrare, allt på pensionärer, allt. Vet ni vad de vill göra? Där också. Oj, sänka skatten. Privatisera. Där är det redan privat. Alltså, och jag har berättat det här förut tror jag. Alltså tänk att de äger Stilla havet, vissa delar. Som de köper och säger att de äger det. De äger Stilla havet, ett världshav som ingen äger. Som tillhör världen. Ja, nej, de ägde det. De tjänar massa pengar på det. Jag säger så här. Det enda egentligen, om jag ska vara ärlig, politik. Och det har jag märkt mer och mer sen jag själv började hålla med politik sedan 2022. Jag har hållit på med det innan också, men sen man har kommit upp in i de här lite finare rummen eller vad man nu ska säga. Politik är skit. Politik är vidrig. Politik är svågerpolitik i många ställen. På många ställen. Jag har fått mera insyn. Men jag har lite hopp och det är därför jag fortfarande håller på och jag är rädd att man kan göra förändring. Jag skulle aldrig kunna gå över till den blåa sidan där de är inte för folket. De är för sina egna. De är rika människor. De bryr sig inte i dig och mig. I någon förutom att deras bankkonton ska växa. Det är sanningen. Jag tycker att det är fel att en person kan sitta på samma post
eller bli i samma nämnder eller vad det nu kan vara i flera mandatperioder. För då tappar de insynen i verkligheten. De sitter där bara för att ha någonting att göra med, för att lyfta det här arvodet du får. Och att alla bestämmer att ja, men så här ska vi rösta eller så här ska vi göra. Jag vet inte, visst man kan hålla sig på en och samma linje. Men att det finns grupper eller om man säger någonting. Jag kan bara utgå från mig själv. Nu ska ni få höra på en grej, mina kära lyssnare. Här i Luleå så infördes det någonting för de som jobbar inom socialtjänsten på kontor, alltså socialsekreterarna och utredarna och alla de här. Att de har 1 timma vilotid betalt varje dag. De får välja när de tar ut det. Ja, och jag tycker det är bra. Jag lyfte handen för att göra ett uttalande och jag sa det. Det här är ett pilotprojekt. Jag tycker att det är jättebra. Absolut. För de gör ju sitt jobb och det kan vara tungt med olika saker. Ja, absolut, det håller jag med om. Fullständigt. Men om det här funkar, kanske man ska ju införa det här där det verkligen behövs. Inom vården. Det kallas för återhämtningstid. 1 timme om dagen. Och då fick jag höra. Då tog de mig lite åt sidan efter mötet och allt det var slut. För att mitt uttalande var så här. Jag tycker det här är jättebra. Jag stöttar det till 100%. Men om det verkligen funkar så skulle jag vilja att det införs inom vården, hemtjänsten, allt det här som har med vården att göra. Och jag menade inget dumt med det. Men då fick jag höra att jag var för hård och att det kändes som att jag gick emot ett beslut. Vart någonstans i det jag sa går jag emot ett beslut. Det enda jag sa att man kanske ska införa det verkligen behövs. Ingenting annat. Och då får jag höra att jag är för hård i mitt uttalande. Att jag inte stöttar gruppen på något sätt. Eller typ något sånt. För att det var ju beslutat innan. Man har ju gruppmöten innan frågor kommer fram. Vi är eniga och vi tycker att det är bra. Och tycker du inte att det är bra vissa saker och du säger någonting, då kanske det inte är så bra. Men jag tycker att demokrati är det vackraste som finns. För demokratin ger dig rätt att säga vad du tycker, uttrycka dig hur du tycker, kunna föra en diskussion, kunna ha dina åsikter. Och det var min åsikt. Men nej, det var fel. Jag gick emot gruppen. Jag gick emot det. Jag gick inte emot någonting. Men de tyckte det och de tyckte att jag var för hård. Jag tyckte bara att man ska införa saker på rätt plats där det verkligen behövs. Vad hjälper det att höja lönerna för tjänstemännen med flera tusen? Jag tycker inte att någon som är typ, vi säger en direktör inom ja men det kan vara inom vad som helst, inte inom det privata sektorn men inom den kommunala sektorn, ska ha en lön på 130, 140, 150 000 i månaden. Och få en lönehöjning säger vi, som man har läst i tidningar. Allt det här finns i tidningar, det är offentliga grejer. Att man ska ha så höga löner av skattemedel. Eller? Prioriterar vi inte lite fel här kanske? Jag läste det i tidningen. Det finns en lista på vad alla tjänar, sådana här som sitter som direktörer. För nu heter det inte chefen eller något sånt, utan det var ett regeringsbeslut 2022 där alla de skulle kallas för direktörer. Och så sen att till exempel om man är försenad med ett projekt, för det funkar ju så här att
vi säger så här att socialnämnden beslutar att vi ska öppna ett äldreboende på det här, bygga ett nytt äldreboende på det här stället. Nu tar jag bara ett exempel. Och det blir förseningar för det ska ut till byggnadsnämnden och typ alla de här som har sina arkitekter och allt det här. Och det drar ut på tiden på grund av dem. Att man ska få betala vite för att man är sen. Och vi snackar inga småpengar. Och de pengarna betalas till regeringen. Mm. Det är lite märkligt tycker jag. Det blir som en moment 22. Varför ska beställaren betala och inte utföraren som gör att det blir sent på grund av vissa olika saker? Jag tycker att det är jättefel. Då hade man kunnat använda de pengarna istället till mycket, mycket bättre. Sen tycker jag faktiskt så här att jag har suttit och läst lite grann om olika nämnder och sånt där och jag reagerar mest på socialnämnden som jag själv sitter i. Jag kan säga så här 90% av socialnämnden handlar om äldreomsorgen. 10%, ja inte ens det, 5% handlar om barnfamiljer och barn. Jag tycker att det är väldigt, väldigt märkligt att i sådana fall tycker jag att man borde ha två olika nämnder. En som har hand om det här med äldre. Absolut, jag har ingenting emot de här äldre och det att de ska ha det jättebra. Vi ska göra så gott vi kan för dem. Men vi ska inte glömma och göra det svårare för barnfamiljer eller individer. För det är ju bara att läsa på den här rapporten på BRIS. Det är ekonomisk utsatthet. Och det är inte bara att man söker försörjningsstöd och sådana här saker, utan många tror att det är bara för att pengar från SOS. Det är inte bara det handlar om. Många familjer kanske behöver stöttning i olika anseenden genom samtal, allt möjligt sånt där. Och då tycker jag att man ska lägga ner tid på det och inte att 90-95% av en sån organisation eller myndighet ska handla mest om äldreomsorgen. Jag förmodar att jag kommer inte få vara kvar på socialnämnden på grund av mina åsikter nästa mandatperiod. Jag kanske får byta nämnd eller någonting, men jag hade gärna jobbat alltså varit kvar inom socialnämnden. Där det handlar om människor som är utsatta. Jag vet inte, men det är väl det som är demokrati, att man ska kunna tänka olika, ha olika åsikter och försöka av alla de här åsikterna som alla människor har, göra någonting bra för människorna, för samhället. Nej, men det är ju... Och de man pratar väldigt sällan om också inom sådana här sammanhang. För man pratar om pensionärer, man pratar om barnfamiljer, man pratar om barn och så vidare och så vidare och så vidare. Men de man glömmer, det är de som är långtidssjukskrivna. Det är som en grupp folk som har blivit förglömda på något sätt. För du blir inte rik på att vara sjukskriven. Och visst, alla säger, men gå ut och jobba, det är väl inget mer med det. Alla människor kan inte jobba. Alla människor kan inte det. Tänk på det, och det kan drabba dig själv någon gång. Hoppas inte. Men den dagen du drabbar dig själv kommer kanske att förstå att de har det inte så lätt. Man ska sätta sig in i andras skor för att kunna kanske förstå andra. Men de som är sjuka, de har inte valt att bli sjuka. Ingen människa väljer att bli sjuk. Ingen människa väljer att må dåligt. Men du kan hamna där. Du blir utbränd. Du kanske råkar ut för en olycka. Du kanske blir jättesjuk. Du kanske får cancer. Du kanske får någon annan. You name it. Det sätts i psyket oftast. Förstår ni hur jag menar? Man börjar må psykiskt dåligt. Man blir deprimerad. Och så vidare. Och så vidare.
Du kan till och med bli utbränd. Men vi har ju ett socialsystem som funkar jättebra när du inte behöver den. Du blir sjukskriven. Redan där får du förlora 20% av din lön. Den här fina karensdagen. Vet ni att i Norden är Sverige det enda landet som har kvar karensavdraget. Norge, Danmark, Finland, Island, de har inte det. Men Sverige har kvar det. Och alla kan inte jobba hemifrån. Men när du blir sjuk, du får ju 80% av din lön. När det har gått ett tag så får du 75%. Sen får du 70%. Sen får du 65%. 60% tror jag till och med också. Och efter allt det, när det har gått något år eller ett tag, jag vet inte hur länge, jag kommer inte ihåg, så blir du utförsäkrad. Då förlorar du din SGI. Vad händer då? Då får du inga pengar. Eller så får du lägsta. Och det räcker ingen vart. Vem kan leva på 6 500 i månaden? 7 000. Det är lägsta sjukpenningen du kan få. Oavsett hur hög lön du har haft. För det finns ett tak. Och det är bra att det finns. När jag blev pappa, jag hade högsta föräldrapenningen du någonsin kunde få. Jag märkte knappt det på mig. Alltså jag hade ut typ 17-18 000, mellan 16 och 18 000 säger vi. Föräldrapenningen. Samma när jag var sjuk, jag var sjukskriven där. Jag hade närmare 400 000 i årsinkomst, om inte mer, till att bli nollad. Jag fick inte en krona på försäkringen för att jag fick cancer. Nu har jag läst lite på och då har jag märkt att jag kan ansöka igen, skicka in mina papper och att jag måste till någon specialist i Umeå som utreder det med mesoteliom. För det får man på grund av asbest. Så att nu finns det ingen preskriberingstid på asbest tydligen. Försäkringen jag hade ett försäkringsbolag. Sämsta bolaget någonsin som jag haft med att göra. De var så nöjda varje gång de fick sina pengar. Men när du behövde någonting så fick du inte det. Det var de som ändrade min försäkring som jag hade genom facket. Jag hade betalat i flera år. Alltså haft försäkringen hur länge som helst. Men de ringde till mig och sa, jo, vi ringer från bla bla bla, din försäkringsform, vi har gjort lite ändringar för vi gör försäkringen bättre och det ska anpassas hit och dit och bla bla bla. Jag bara, ja okej. Ja, ni vet ju vad ni gör liksom. Jag är kvar, jag bara, men min försäkring är kvar. Ja, absolut. Och det påverkar? Nej, det påverkar ingenting. Bra. Jag bara, ja, men det är ju, då vet jag det. Tack. När jag skulle ta försäkringen så påstod de att jag saknade dagar på försäkringen. Och de dagarna, vet ni vad det handlade om? Handläggningstid. Jag hade haft försäkringen i 10 år. Och de påstod att jag inte hade haft försäkringen tillräckligt länge. För att det saknades de här handläggningstiden där det tog för dem att göra om försäkringen till det här nya. Ja, okej, jag skickade in papperna och allt sånt där. De bara, du kan överklaga. Ja, jag kan överklaga. Men förlorar jag så är det jag som får betala kostnaderna för rättegång. Jag får betala juristen, jag får betala för deras rättegång. Och hur ofta är det att en vanlig människa som du, jag, vinner mot stora bolag? Aldrig. Men nu ska jag börja med mina papper igen så får vi se vad det blir. Nu när jag har fått reda på det här nya. Och med det, gott folk. Jag hoppas att det har varit ett givande avsnitt. Intressant. Gå in på bris.se och läs årsrapporten. Så kommer ni förstå. Nu har jag inte gått in på mycket av det här på delar. Det barn ringer om att de är oroliga för föräldrarnas ekonomi. Eller jag visste att slaget skulle komma eftersom att det hänt så många gånger innan. Finns det där. Och då så det här barnet, ja, jag tyckte att det var rätt att min pappa var tagen av polisen. Men
Jag tyckte ändå inte det. För jag älskar min pappa. Så barnet, alltså de har tagit från olika samtal, olika fraser som barnen har pratat om och sagt. Som den är med skorna. Eller en annan att vara orolig för att bli av med sitt boende, sitt hus, sin bostad. Nu har jag babblat i 68 minuter, ni är säkert less på mig. Men jag säger så här. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Alla är vi människor. Kärlek och respekt. Ha det bäst. Tjingeling!